Mitt namn är Magnus. Jag är inte lycklig och jag vet inte om jag någonsin blir lycklig igen. Det låter dramatiskt. Men det är bara sanningen. Jag var en annan människa förr. Någon som vaknade varje morgon och såg fram emot dagen. Någon som skrattade högt. Någon som trodde att livet är gott och förblir gott. Nu vaknar jag och känner en tyngd. Varje morgon. Denna tunga, tysta tyngd i bröstet som bara finns där. Jag har lärt mig att leva med den. Men den har aldrig försvunnit. Det finns en orsak. Jag säger helst inte hennes namn. Men jag säger det ändå. Linn. Hon var mitt liv. Och sedan var hon borta. Inte död, bara borta. Med en annan man. Med min bästa vän. En kväll satt jag på kontoret och ritade ett hus vi skulle bo i tillsammans. Det huset byggde jag aldrig. Sedan dess har jag byggt många hus. Men aldrig just det. Sedan dess bor jag ensam. Inte för att jag saknar val, utan för att jag har lärt mig att närhet gör ont. Och jag har haft nog med smärta. Min enda tysta önskan tänker jag ibland på natten när staden är lugn. Jag önskar att någon bara sitter bredvid mig, utan att vilja något. Bara finns där. Det låter så litet. För mig är det allt. Mitt liv är mycket ordnat. Det är ingen slump. Ordning skyddar mig. Varje morgon vaknar jag före väckarklockan. Jag gör kaffe, svart, utan socker. Jag dricker det vid fönstret. Jag tittar ut över staden. Människor skyndar, pratar, skrattar. Jag iakttar dem. Jag är inte med. Det är okej. Det är tryggt. Mitt kontor är tyst. Mitt skrivbord är prydligt. Mina pennor ligger i en rak linje. Allt har sin plats. När allt har sin plats kan inget överraska. Och jag hatar överraskningar. Jag har haft nog av överraskningar. En tisdagsmorgon hör jag det genom väggen. Steg, möbler som skjuts. Någon flyttar in i ateljén bredvid min. Jag tittar inte efter. Jag arbetar vidare. Men tystnaden bredvid mig känns plötsligt annorlunda. Inte tom. Bebodd. Det är en skillnad jag inte väntade mig. Och jag hade ju sagt att jag hatar överraskningar. En kort paus. Jag hoppas att du gillar berättelsen hittills. Om du inte bara vill höra svenska utan också förstå och prata har jag skrivit en bok. Korta spännande berättelser på lätt svenska som hjälper dig steg för steg. Finns nu online. Länken finns i beskrivningen eller fäst som kommentar. Och nu tillbaka till berättelsen. Ha det så kul! Jag ser henne första gången en onsdag. Hon står i korridoren. Hon bär en gammal kamera runt halsen. Tung, svart, analog. Hon tittar inte på mig. Hon tittar genom fönstret i korridorens ände. Någonstans där jag inte finns. Jag nickar. Hon nickar tillbaka. Inget ord. Bra. Jag gillar inga onödiga ord. Jag lär mig saker om henne utan att fråga. Hennes namn är Elin. Hon är fotograf. Hon kommer tidigt. Hon går sent. Genom väggen hör jag ibland kamerans klick. 1 gång, 2 gånger, 3 gånger. Sedan tystnad. Vi delar korridoren. Vi delar kaffemaskinen. Hon dricker kaffe med mycket mjölk. Jag dricker det svart. Ibland står vi samtidigt i köket. Vi säger ingenting. Tystnaden mellan oss är inte obehaglig. Den är som en överenskommelse vi aldrig slutit. Efter några veckor märker jag något. Jag väntar på kamerans klick. När det kommer blir jag lugnare. När det saknas, saknas något även i mig. Jag säger till mig, det är vana. Bara vana. Jag lurar mig själv. Det förstår jag först senare. En fredagskväll hittar jag hennes kamera i korridoren. Den ligger på golvet framför hennes dörr. Jag plockar upp den. Den är tung. Lädret är slitet och varmt, som något man burit väldigt länge. Jag knackar. Inget svar. Hon har redan gått.
Jag tar med kameran in till mitt kontor. Jag ställer den på skrivbordet. Jag borde bara lämna den där och vänta. Det vore det rätta. Men då ser jag det. Den lilla skärmen på baksidan. Ett foto är fortfarande öppet. Jag vill inte se det. Jag ser det ändå. En tom stol. I ett tomt rum. Kvällsljus från vänster. Varmt och trött. Stolen står ensam. Den väntar inte på någon. Eller så har den slutat vänta. Jag stirrar på fotot. Jag tänker på Linn. Jag tänker på den tomma stolen vid vårt bord efter att hon gått. Den stolen ställde jag bort en dag. För jag stod inte ut med att se den. Jag lägger ner kameran. Jag går hem. Men fotot följer med mig. Det sover i mitt huvud. Hela natten. På måndag kommer Elin inte. Hennes ateljé är mörk. Dörren är stängd. Jag ställer kameran framför hennes dörr och går tillbaka till mitt kontor. Jag försöker arbeta. Mina linjer är inte raka. Mina proportioner stämmer inte. Jag ritar och suddar. Ritar och suddar. Klicket från kameran kommer inte genom väggen. Tystnaden bredvid mig är annorlunda än vanligt. Den är tom. Inte lugn. Tom. Jag känner skillnaden mycket väl. Efter Linn var min lägenhet också tom. Inte lugn. Tom. Jag hade glömt det. Nu minns jag igen. På tisdag kommer hon tillbaka. Jag hör hennes steg. Jag hör hur hon lyfter kameran. En kort paus. Sedan knackar hon på min dörr. Hon står där. Hon håller kameran. Hennes ögon är grå. Det hade jag inte sett tidigare. Tack, säger hon. Bara det enda ordet. Jag nickar. Hon går. Jag stänger dörren. Jag lutar mig mot den. Ordet hänger kvar i rummet. Tack. Ett ord. Och ändå känns mitt bröst märkligt. Fyllt. Inte tomt. Jag vet inte vad jag ska göra med det. Vi börjar prata. Lite. Korta meningar. God morgon. Kaffet är för starkt idag. Det regnar igen. Små ord som inte betyder något, men betyder allt. De betyder, jag ser dig. Jag är här. Det räcker. En kväll jobbar vi båda sent. Byggnaden är nästan tom. Jag hör hennes dörr. Hennes steg i köket. Jag reser mig. Jag säger till mig att jag också behöver kaffe. Det stämmer inte. Jag vill bara inte sitta ensam. Hon står vid fönstret och ser ut över staden. Jag ställer mig bredvid henne. Vi tittar tillsammans. Vad fotograferar du egentligen? Frågar jag. Hon tänker efter. Saker som snart försvinner, säger hon. Saker som de flesta inte ser för de är för upptagna. Något i mig blir helt stilla. Jag känner den känslan. Att se saker som andra missar. Det är mitt liv. Det är min ensamhet. Och plötsligt är den inte bara min. Vi står en stund till vid fönstret. Staden rör sig. Vi gör det inte. Jag går till slut tillbaka till mitt kontor. Jag sätter mig. Jag sitter bara där. Jag ler. Helt tyst. Helt kort. Som om jag har tappat vanan. Hon säger det till mig en torsdagsmorgon. Vi står i köket. Ljuset är fortfarande grått. Hon håller sin kopp med båda händer och ser inte upp. Sedan säger hon det bara. Jag är sjuk, Magnus. Jag säger inget. Jag låter orden finnas där. Hon säger, inte den sortens sjuk som snabbt går över. Kanske någon gång, kanske aldrig. Jag ser på henne. Hennes ögon är lugna, inte ledsna. Lugna. Som om hon burit detta länge och lärt sig bära det utan att falla. Jag tänker på Linn. Jag tänker på hur jag föll då. Hur lång tid det tog att resa mig igen. Och jag tänker, denna kvinna är starkare än jag. Jag ställer inte många frågor, bara en. Vad behöver du? Hon funderar. Sedan säger hon, jag vill göra något som stannar kvar. Ett rum. Ett litet rum i staden. En plats där människor bara kan stanna upp. Utan ljud, utan distraktion. Bara ljus och tystnad. Ett rum som finns kvar när jag inte längre finns.
Mina händer håller i kaffekassan. Jag säger, jag bygger det. Hon ser länge på mig. Sedan nickar hon. Bara en gång. Men det är det starkaste ja jag någonsin hört. Starkare än alla löften Linn någonsin gav mig. Vi arbetar tillsammans. Jag ritar. Hon fotograferar. På kvällarna sitter vi bredvid varandra. Jag visar henne ritningar. Hon visar mig bilder. Vi pratar. Om ljus, om tystnad, om rum som andas, om saker som stannar kvar. Jag har aldrig arbetat så här tidigare. Vanligtvis bygger jag det någon beställer. Den här gången bygger jag det någon behöver. Det är en enorm skillnad. Elin vet exakt vad hon vill. Inga skarpa hörn. Ljus uppifrån. Ett golv som känns varmt. En bänk som bjuder en att stanna. Inga ljud från gatan. Bara den tystnad man själv tar med. Jag jobbar på ritningarna om nätterna. Jag tänker på varje centimeter. Jag tänker på människorna som en dag ska sitta i rummet. Sorgsna människor. Glada människor. Ensamma människor. Och jag tänker, jag hade också behövt det här rummet. Efter Linn. En plats där man bara får sitta. Utan förklaring. Utan plan. En gång lägger Elin sin hand på en av mina ritningar. Hon säger inget. Men hennes ansikte säger allt. Det stämmer, säger hennes ansikte. Precis så. Rummet är färdigt en höstmorgon. Vi står framför det. Staden sover nästan ännu. Ljuset faller in genom takfönstret precis som vi planerat. Varmt, lugnt. Elin går in, långsamt. Hon ser på väggarna, på golvet, på bänken i mitten. Hon sätter sig. Hon sluter ögonen. Jag står i dörren. Jag säger inget. Jag bara tittar på henne. Och jag märker att jag för första gången på länge ser någon utan rädsla. Efter en lång stund öppnar hon ögonen. Hon ser på mig. Och hon ler. Inget artigt leende. Ett äkta. Djupt. Leendet hos en människa som har kommit hem. Tack, säger hon. Det är ordet igen. Men nu låter det som allt på en gång. Jag sätter mig bredvid henne. Vi sitter tillsammans i rummet vi skapat. Ljuset rör sig långsamt över golvet. Ute vaknar staden. Vi sitter stilla. Vår tystnad. Den bebodda, varma, välkända tystnaden. Jag tänker på fotot i hennes kamera. Den tomma stolen. Stolen som slutat vänta. Det här rummet är ingen tom stol. Det här rummet väntar på alla. Och jag sitter inte längre ensam. Kort avbrott. Om du just nu lyssnar på svenska och förstår, gör du redan mer än de flesta. Och om du vill komma ännu längre har jag skrivit något perfekt för dig. En bok full av berättelser som tar din svenska till nästa nivå. Länk nere i kommentarerna. Månaderna går vidare. Elin kommer varje morgon. Vissa dagar är hon trött. Vissa dagar är hon stark. Jag lär mig att se skillnaden. Inte för att hon förklarar det för mig, utan för att jag har lärt mig att verkligen titta. Det har hon lärt mig utan att undervisa. Ibland går vi genom staden. Hon visar mig saker jag aldrig sett. En gammal brevlåda, en skugga på en mur, en vattenpöl där himlen speglar sig. Jag visar henne hur en byggnad andas, hur ett rum leder människor utan att de märker det. Vi byter våra sätt att se. Det är det vackraste jag någonsin delat. En kväll frågar jag henne, är du rädd? Hon tänker efter. Ibland, säger hon, men mindre än förr. Varför mindre? Hon ser på mig. För jag vet att något stannar kvar, säger hon. Rummet stannar kvar. Bilderna stannar kvar. Och det här stannar också kvar. På något sätt. Jag nickar. Jag tänker på Linn. På allt jag har förlorat. Och sedan tänker jag på Elin. På allt jag har funnit utan att söka. Jag är inte längre ensam i min tystnad. Jag är tyst tillsammans med någon. Det är en mycket stor skillnad.
Jag har behövt lång tid för att förstå det. Men jag har förstått det. Och det räcker.